how we rock. Halos. I'm just commuting on my way to making this thing street legal again, and I just want to pinpoint that this is how you save gas with a Supermoto. So basically, you ride just behind a big truck, because what that means is that the truck is moving all the air that is in front of you, so you get sucked by the truck. Basically drafting, like in the Need for Speed game. Oh my god, it's my turn! Let's see if this one gets to get street legal for 2 more years. Hello! Hello, hello. Oh, hey. Ah. Ja, det är varmt idag. Ja, jag står så här hela dagen här. Ja. Ja, det är varmt. Så där, vill du lysa? Lite lysa. Va? Så kan du ställa han på stöd. Det är stöd. Han är på gränsen till att blinka lite för snabbt. Jaha, ja. Men det är alltså grejen är att det här är en skogsmaskin. Är den reggad med det så? Ja. Men nu orkar jag inte sitta och räkna blinkningar, utan det blinkar så snabbt med sig till att fixa det. Ja, ja, ja. Ja, jag vet, det är bara motstånd, jag vet. 100 plus 145, så 245. Mm. Alltså det är det man går på oljebyten och allting. Mm. Jag är nöjd bara få lite siffror. Ja. Du kör bara off-road med den eller? Nej, alltså jag kör bana också, motardbana. Ja. Det är go-kartbana. Men alltså... Just nu det här året så har den gått mest motard. Ja. Men jag menar i vinter, det är ju det. I vinter kommer den nog gå mycket off-road. Perfekt! Hallå, du hörde inte min fina tuta? Nej. Det finns en tuta. Var den så svag eller? Nej, nej, nej men alltså... Ja. Den har en tuta. Wow. Ja, då får du rulla ut och ställa andra över innan du har det där. Nej. So I think it's gonna go test ride this beast now. Du får säga sen vilka som är roligast. Ja. Jag tror att den här sorten är mer om jag ska vara ärlig. Jaha. Men de här är lätta. Det är 55 häst på 110-115 kilo. Så det är kul. Ja, den kallas för Silver Tape Racing. Det är så? Ja. Silver Tape. Nej, ingen gas, herregud. Rest in peace, my bike. 1 hour later. Hello, KTM. Den är så här automatik, ja. Ja, man måste tajma den där. Ja. Så. Oh.
Nej! Va? Nej! Och det där är det mjuka avgasröret också. Ja, kanske för 10 år sedan kanske jag hade valt in, men... Precis. Varsågod. Tackar. Tackar. Ha en fortsatt trevlig dag. Detsamma. Godkänd. Yay! Godkänd. Okay, so let's go over what I did to my bike to make it street legal. So this is like besiktning in Swedish, like it's registration basically. Put on two big mirrors and the original exhaust because they don't like loud exhausts. So just the stock exhaust. And then I put on this motherfucker. This is the stock tail tidy or the tail section. And you shouldn't forget this one, it's a reflector thing. I have blinkers here. With that, now it's street legal again. The only thing that he said was that my blinkers was blinking a bit too fast. But I mean, that's okay. I mean, technically this wasn't ever not street legal. The street legalness were about to end in maybe 2 weeks time. So I kept it within the limits, so from street legal to street legal. But now, 2 more years of hooliganism without this motherfucker. Oh my god, this is so ugly. So this whole registration thing, which you do two years at a time, cost 395 kroners for a motorcycle. Yep. So now it's just get home and then change back to the Akrapovic exhaust and take these mirrors off, and it's nice. She's my sister. It's nice. Nice. He said that he would choose this bike over the other bike if he would be 10 years younger. And I mean, he looked old, so yay, fair enough. My number plate holder is kind of sketchy right now. It's like wiggling back there. I mean, with the stock exhaust, it doesn't have as much power as it does with that Akrapovic or like bottom end, but I mean, it's not really fair because this thing, the carburetor, it's jetted, like it's, you know, you do jetting, like it's jetted for the Akrapovic, so okay, it's not really fair, but I mean, right now as it is, it doesn't have as much power. Better, oh my god, so fucking much better. Yes.
the fuck? Ah, that's just wrong. Fy fan alltså. Fy fan.